together as a team. To facilitate collaboration, both of you have been equipped with a ping tool. Blue, please use your ping tool to select your favorite animal. Horizontal, vertical upp ner, ikke? Fríði hade teamplay till det så screwed. Yeah, right. Vi är screwed långt. Fríði, come on, man! Good, orange. Oops. Please observe Nice. your partner's favorite animal. Good. Like the cock. Orange, Yeah, please nej, use your ett av ping tool bedre to select your favorite Orange is first to Solid. acquire a Levi on portal there. device. Klart. Du ska bara checka. Blue now has a Oh, portal quit up, device. Each Quit my device fire, can Mateo. create two Get this self-contained near, Levi. portals. Please test samma. your device by Nej, portaling schmoj to någon. that Det är lilla. ledge. Lilla. Ja. Kanske du fireblint och... Ja. Okej, börja. Du vet ju, botten det är... Shut up! Shut up! Jag tror inte att det är avs detta. Ja, lägga mig inte. Kom på vad jag gör. Hur ska det? Är det piller? Ja, piller in det. Oh man. För inte för början, Klander. Ja, piller när vänta in det. Just do it. Det går så. Stupid. Så där. För inte... Hur ska det? Här. Så inte du spela PlayStation. Här är nej faktiskt. Här. Calibrating blue's weight. Damn it, the failure. Yes. Han är inte programmerad ner. Shut up! Så den ja. Calibrating bara orange's känsliga. weight. No variances Jag fick göra detected. PlayStation, så... No yet. Fríði, I'm gonna... What? Here. Your ping tool is invaluable for communicating specific locations to your partner. Ja. Alltså? Oh, jag tog in. I died. Tusen där. Okej. No, okay. Okej. Cut. Ja. Weighted cubes calibrated. No variances detected. Did you know humans frown on weight variances? If you want to upset a human, just say the weight variance is above or below the norm. Thank you. Ah! Ja, Levi. Ja. Levi. Ja. Nej, fakta. Ja, alltså han är i teltu i PlayStation. Ja. Stört. Har du sett någon nere? Ja. Nej, det är Portal 2. You are the first robots to pass calibration. Det är en bästa man kan. Jag kan väl teltu. Oj, oj! Yeah. Playa där var Oh. Congratulations on successfully returning to the central hub room. From here, you can select all previously completed courses. Yeah. Ja. Vad finns det? Ja. Marn. Marn är väl också en spela portal. Det är Sverige. Bekvämt. Ja. Ska vi... Ja, stänta till att vunna. Ja, alltså, jag är färdig att glömma ner till det. Ja, kassa. Stadväck mot lilla. Alltså... Inte ta innan. Så var den här inte med. Det ska bli Ja, en ljusablare, inte? Ja. Inte mer än det lilla. Humans need to be taught teamwork. Bygg. Ja? Wrong career. Okej, kvar. And Så...
Ah, cool. Gå så tjej här. Ah. Ja. Han är stjärkurs det. Ger. Bra. Blah, det kräk. Jag går så kom in där. Blue receives 5. Science Kanske collaboration. Corporate Porter bara där ja. Jag så blå. Det räcker. Nice. Excellent. Although great science is always the result of collaboration, keep in mind that, like Albert Einstein and his cousin Terry, history will only remember one. Yeah. I just thought you might find that interesting. Most winners do. Good. Button. Blue receives Ja, lopp där. 5 science collaboration points. Så inte snacka för Marna. Skriver du mig. Come on. Nej, fair here. Cool det där. Kan man hinna kan hitta? Bara peka. Sant här sen du precis då. Klarar du för det? Okej. Nej men här. Det ska ske. Här. There you go. Very good. You've really come together as a team, thanks to the one of you who appears to be doing all of the work. Det var klass 4 där. Nej. No, you can't get me. Ah, fuck! What the? Bro, what you there? Så tar man helt här så kan man ice få det till. Alltså ordentligt till teldu. Marn är desperate. Skriver han då in? Ja. Jag skriver att den. Det är alltid då så sant. Best we take us into it. These tests are potentially America, lethal brother. when communication, teamwork, and mutual respect are not employed. Jävlar. Oh. Det ting. Jag får börja nu. My gate is 3. Här. Du flyter eller kött. Måste du ha sagt att nu. Sant, Gustav. Nej, joysticks är det sant att med mus. Kanske köra. Jo, man kan inte lägga högt som gör. Så. Kan lägga där för det? Nej, kom on. Sen sant att snärs. Över. Klaffa det ner. Tror jag kanske skulle. What are you doing? You monster. They're one of us. Destroying them is part of the test. Oh, They are no motherfucker! more important to you than you are to me. Gud, jag rakt upp. Abo, man kan räcka jag någon. Ow! Vad är här? Det är inte riktigt jag med. Jag var fint ordla sig. Bye. Här. Fick det. Nu ränner jag bara. Nej, Fríði, köra portal. Jag som är redan utan det här. Jag flyttar sundlag ner. Det klarar sig räka så väl. Tjo, kan det är horisontal. Det är upp och ner. Okej. Det är sen. Skört. Virtual, nej. There you go. Oh. Okej, jag kommer också ur mig. Ja. Ja. Hur ska stoppa långt? It
would compromise the test to divulge individual scores. However, I can tell you that at least one ship, with one of you handling the cerebral challenges, and the other ready to ponderously walk into action should the test suddenly become an eating contest. Oh yeah, in there. I trust you, Fríði. Here's du? What are you doing, Fríði? But yeah, just go do that. Easy. That's cool. They push me near. They push near. Runting. Oh, yeah. Just go. Battle from. Yeah. Fair. Oops. Good. Långt fram. Yeah, I suggest a portal här. Alltså nedan där ska han ner. Ja. Så okej, en här. Så en här tattoo. Kanske. Börja. För ut att det här heter. Okej, för ner. Okej, så ska det. Orange just lesson in trust. Received 17 science collaboration points. Jag trodde det var så långt och far fram med så jag fuckar ihop. Oh man, vi kan bara fram att det. Ja, det var fucked up. Jag visste inte vilka sites är dumma att det. But I'm still here. Ja. Så en här. Jag är förvirrad. Jag är förvirrad, kom då. Här. Så stoppa då. Och så upp. Och en här. Down. Do it. Nice. Catch it. Thanks. Den är inte akkurat. Okej, kvar. Ska vi upp där? Portal. Ja. Det är något lätt att se det. På jag kvar? Ja, här uppe. Okej. While it may appear that I am only trying, if it were. Does it random ut? Ja, let's do it. Shit, jag innocent mode med. Åh, Lemmy! Perhaps. Jag har alltid färdigtaggat så. Okej, här över. Okej, så det står portal här. Så här. Sen det ringt. På jag zoom in så kan man räcka fler. Sen lagro. Nej, lagro ner det. Longer. Jag bedger det. Do it. Så hoppa det rum. Kan bara längst upp efter det så. Jag vet. Han är stupid. I'm fallen. Oops. Right. Börja. Ser du portal till mig? Ja, det är chans det. Jag kan inte komma. Ska jag göra portal här. Så här. Jump! Jag kan inte! Kan du? Kan det? Nej, jag kan inte. Ska jag börja? Så... Amen. Perhaps I should have specified. Teamwork is a concept in which two or more people work together, usually with
Science. Så, kom sitt inte där fram. What the hell? Okay, jag tror att det bara vänta. Well. I mean, won't even tell you what you were looking for. You will know it when you find it. Kvar ner. Jag kan nog näka resten, ser. No. Roots? There's a floppy disk on the floor. There's a floppy disk on the floor. Just out of the way. Thomas! Okay. What the fuck? There's nice no, Droger! Did that? For that, blue is Oh my god, yes! Okay. Again! Så, nej. Oh my god. I'm fallen. Kerstlevi. Yeah. Okay. Det var bara det. Congratulations. You managed to complete this absolutely Kort meaningless dish, nej. test. Oh, I almost forgot. When you go outside the testing courses, the only way I can retrieve you is to violently disassemble you. What? Then carefully reassemble you. Huh? Luckily, you don't feel pain. At any rate, you don't have a way to communicate that you feel pain. I consider that a failing, by the way. The clacker out there.